väldigt, väldigt kort så handlar den egentligen om makt och begär. Och det är som tre olika världar i den här pjäsen. Den ena är i Aten och det är där de rika är, det är hovet. Där är man finklädd, där pratar man ett slags blomsterspråk. Så det kan man tänka och lyssna på det språket, för det är väldigt, väldigt vackert. Det är skrivet på vers. Och sen den andra världen som vi har är skogen. Och i skogen så är det andarna som bestämmer. Och där kan magiska saker hända. Förtrollningar och liknande. Och det är en värld som är mycket mer vild än Aten. Och sen har vi en tredje värld. Och det är en grupp hantverkare. Och de är som en representation av liksom vanliga människor. De har mera vanliga kläder på sig. De pratar som vi pratar. Så de är liksom lite annorlunda. Så det som har hänt i Aten, det är att det har varit ett stort krig. Så det är därifrån de kommer. Och Theseus som styr i Aten har vunnit kriget. Och i kriget så har han också vunnit Hippolyta, kvinnan som han nu ska gifta sig med. Och han är jättesugen på att de ska gifta sig. Hon är inte så sugen på det. Men hon har inget att säga till om, för hon är som en slags krigsbrud i det. I Aten har vi också fyra stycken ungdomar som är inblandade i som en slags kärlekskvadrat. Liksom. Det är Hermia och Lysander som är kära i varandra. Demetrius som är kär i Hermia. Och Helena som är kär i Demetrius. Problemet där är att Hermias pappa vill att hon ska gifta sig med Demetrius, men hon vill gifta sig med Lysander. Så man kan säga att vi kommer se lite av pjäsen, men när den verkligen börjar på riktigt, det är när Hermia och Lysander bestämmer sig för att de ska rymma iväg till skogen, för där gäller inte lagen. Och då ska de få vara tillsammans. Och så följer de andra ungdomarna efter dem för att försöka stoppa dem. Sen finns det en extra karaktär i skogen som heter Puck. Och Puck är som i väldigt, väldigt många sagor så finns det en person som är som en liten djävul som ser till att det händer konstiga saker. Och det är Puck. Puck tycker om när det blir fel. Han tycker om att reta människor. Han tycker om att se när de gör galna saker. Och han kan också använda magiska krafter för att få människor att göra galna saker. Och det gör han. Jag tror att En midsommarnatts dröm lever kvar för att den tar upp saker som fortfarande känns aktuella. Och jag har också blivit fascinerad av det när vi har jobbat med pjäsen, hur nutida den känns. Och väldigt mycket av det är en komedi, och väldigt mycket av det som är skrivet i texten är fortfarande väldigt, väldigt roligt. Det handlar om saker som, ja men det är roligt med sex. Det är roligt med makt när de som har jättemycket makt gör bort sig. Det är mycket som är roligt med hantverkarna när de kommer in i skogen och inte förstår den här världen. Så det är någon slags allmänmänsklig komedi som har överlevt 600 år senare eller 500 år senare. Så jag tror att det är mycket därför den fortfarande är... alla kan relatera till att vara förälskad och kanske bli galen av förälskelse. Eller... vilja någonting som någon, i det här fallet kanske en förälder, vägrar att man får göra det, så går man emot det och så händer det någonting farligt. Och kanske också ibland en längtan efter att bryta sig ur ett mönster, att man är, jag måste bete mig på det här sättet, men tänk om det fanns en plats där jag kunde gå där reglerna var helt annorlunda, vad skulle hända då? Det är också kittlande fortfarande. Jag tror att det är en bra första pjäs att gå och se om man inte är så van vid att se teater. Därför att den har så otroligt mycket. Dels så är den väldigt rolig, så man kommer skratta mycket. Sen är den väldigt, väldigt vacker. Så man kommer, både det man ser och det man hör är väldigt, väldigt vackert. Det finns många roliga överraskningsmoment i den. Den är också väldigt spännande. Det är som vi pratade om det när man repeterade, att det är som... Det är flera pjäser i pjäsen som man får väldigt, väldigt mycket utan att det blir för komplicerat.